Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Favoriten nummer 3, Exclusive Matter, öppnar bra. Utifrån också nummer 4, Urgent Face, 7, Classic Gal. Galopp för nummer 6, Typhoon Face. Galopp också för 5, Balutén. Galopp för nummer 1, Silver Glenn. Favoriten nummer 3, Exclusive Matter, är i ledningen. 500 meter efter en 11,4. Diskvalificerad häst nummer 1, Silver Glenn, Robert Andersson. Vi går in på slutvarvet med favoriten 3, Exclusive Matter, i ledning. Första häst i andra spår i 7, Classic Gal. Ryggledaren för 4, Urgent Face. Diskvalificerad häst nummer 5, Balutén, Adrian Colgini. Ut på sista bort långsidan 3, Exclusive Matter. Längden före 4, Urgent Face, och nummer 7, Classic Gal. Sedan är det 2, Copan D'Amérique, och nummer 11, One Deep Valley. Fram sedan nummer 6, Typhoon Face. På gång från kön också nummer 8, Shumani. 1000 meter, en 13,2. Hästarna går in i sista kurvan. Leder det gör nummer 3, Exclusive Matter. Och 7, Classic Gal på utsidan. Där bakom 4, Urgent Face, 11, One Deep Valley. Längre ut också 8, Shumani. Men det är 3, Exclusive Matter. Först in på upploppet före 4, Urgent Face. Galopp för 7, Classic Gal. Nummer 3, Exclusive Matter, leder. Här kommer 4, Urgent Face. Nummer 3, Exclusive Matter, utmanas av nummer 4, Urgent Face, men har en säker ledning. 3, Exclusive Matter. Diskvalificerad häst nummer 7, Classic